fortsätt, det var bra. Söt, rolig, snäll men och söt och rolig och snäll men söt, rolig, snäll men och söt och rolig. Refräng! Oh. Hey. Det kan aldrig bli något mellan oss två. Vad säger du om det här backstageområdet då? Det är så fantastiskt att hålla den här bilen. Kan det vara världens vackraste? Det kan vara världens vackraste. Det kan vara världens vackraste. Hur går det ikväll då? Klockan 10 börjar ni. Klockan 10 börjar ni. Det kommer att låta så här ungefär. Ballroom design.